för 4-0 för Norrköping. Ja då, det är 4-0 också. Vi får en straffspark till för Malmö. Missar tacklingen. Fan, mot dörr! Holm, in med bollen. Och vad blir det? Det blir mål! Är den inne? Den är inne! Den är inne! Två bollen! Och en straff för Norrbergs boys. Vad fan går på den då? Och där har vi spelat 100 minuter och då... Oj, går det rätt? Gotta! Man ska komma till er och gå in! Förra avsnittet så gick vi igenom omgång 7-12 och det var alltså mot de här sex lagen och sammanlagt fick vi ihop 5 poäng från de matcherna, vilket gjorde att tabellen såg ut så här. Vi låg på en 11:e plats. I dagens episod så ska vi gå igenom de här matcherna och vi börjar med Elfsborg hemma. Larsson här då. Bra. Abraham rör sig och får det räddning, rövning. Farliga, titta vilken fart det är på Rasmus Alm, men då gjorde Kalomets en viktig brytning. Elfsborg kommer igen här. Skott här och mål till och med. 1-0 för Elfsborg, kommer till på det där sättet. Fick bröstar till Nilsen, bra kombinerat av Elfsborg. Vänster sidan leder och här kommer bollen också. Det är jätteläge för Elfsborg. Och det är 2-0. Skogningslöst av Jeff Karlsson som gör sitt sjätte mål den här säsongen. Vilken fin touch och där är Goitom och får in bollen i mål. Han får det! Efter den där roliga matchen var det alltså dags för ännu en torsk borta mot Mjällby. Just nästa inlägg och där har vi 1-0 för Mjällby AIF. Men Mjällby kan freda sig, eller Michel Hansson! Här har vi en! It was at this moment that he knew. Nej, var det Ado? Nej, det kan ju omöjligt vara. Är du galen? Det är Ado. Nej, det är Ado. Lite kyliga straffar. Ado rullar in den där också. Det är 1-1 på Strandvallen. Adu, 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 Adu. 43 minuten. Moses Ogbu. Emo. Ja, det var det där med kyliga straffar. Det har varit väldigt många såna här i år. Man kunde inte riktigt kliva in i den så att säga. Och den där. Är det inne? Där är det inne. Oklart. Tvåmålsskytten hivar in bollen och där är det öppet på bortre och det är 3-1 Mjällby. Det är ett långt inkast som skarvas på den fri... Detta, mina vänner, är ett ansikte som säger mer än 1000 ord och efter den här tråkiga förlusten mot Mjällby så var det alltså dags för ett eftersnack som lät så här. Jag vet inte vad jag ska säga längre. Alltså det är... Jag vet inte vad vi håller på med faktiskt. Nu ser man direkt liksom på första reprisen att den är ju inne. Han styr in den eget mål och 2-2 där och med det spelet vi ändå hade under den perioden så tror jag ändå att vi hade gjort... kunnat göra till mål. Nu spekulerar jag bara, det är klart att det inte hade blivit så säkert med tanke på hur jävla pisserna fick. Ja, och vi går vidare till kanske årets argaste match. Jag har nämligen hört att Micke Lustig var på väg. Det där leendet var det sista vi fick se i den videon. Här kommer Nabil Perry för Östersund, kan inlägget komma. Perry kan gå på eget avslut. Vad gör, vad gör? Granlio här då, tummel från Ludvig Fritzson, vilket mål! Så Granlio, vad fan håller du på med? Hur kan han dribbla 7 gånger mot dig? Vänder ut och in på AK-försvaret, se här. AK-försvaret är en jävla fucking gubbe han vänder på. Ja, men för fan vad dåligt! Och med det där, mina vänner, så börjar vi alltså det arga montaget. Fan! Kommer han ligga fucking 10 minuter också? De är fel, alltså de är felplacerade, alltså de kan ju för fan inte göra något, de gör inget rätt. Inget rätt gör de. Inte ett jävla rätt. Men varför vinner de boll hela tiden för? Det är vi som ska vara först i de där lägena för fan. Hur kan de få vinna boll om och om igen på fucking vår planhalva? Skärp er nu. Oj! Jävla gud nu för fan. Äckliga jävel. Fy fan vad jag hatar de här jävla bönderna alltså. Det är nog. Åh, vad äcklig! Alltså Östersund, alltså jag hatar den här fucking klubben alltså. De är så äckliga. Vad garvar du åt din lilla? Förväntar du dig där din... Lilla... Ut igen, ut igen, ut igen! Nej! Det är de
Och så vinner de den. Hur kan de få vinna den? Hur kan de få vinna den? Vi ska ha andra bollen i det här skedet. Vad håller ni på med? De kan inte få vinna den där. Att det är helt jävla sjukt. Vad är det för lag jag sitter och tittar på? Det är sällan jag blir så jävla arga. Men vad är det som händer? Efter 7 raka matcher utan seger. Men skit i den här statistiken. Ni kan kolla på varenda jävla trend AIK har haft inför den här säsongen. Det är fan, vi har tappat allt. Alla jävla pisstrender har vi tappat. Och vad fan går på den då? Och så den där lilla jävla. Ge han rött, ge han rött. Ge han rött! Rött! Vi kommer att kriga vidare och kämpa på och klara oss ut den här krisen vi ligger i. Ja, nu kommer vi säkert inte att komma högre än 8 den här säsongen. Men fortfarande så känner jag väl ändå att det är väl där man får sträva efter. Och det är fortfarande en krissäsong även om vi kommer 8. Men ja, om vi hämtar upp det här till en 8:e plats när säsongen summeras, så är jag absolut, då är jag nöjd faktiskt med tanke på hur det sett ut. Efter det där snacket och efter den där förfärliga matchen var det så dags att möta Falkenberg på bortaplan. Och jag och mina kompanjoner hade en del att säga innan matchen. Jag är positiv, men jag tror på, jag tror att idag kommer det vändningen. 3-0. Jag säger 1-0 till AIK. Jag tror också 1-0. Jag är också lite sugen på 1-0, men bara för det så säger jag 2-0. Gissa tre gånger om någon av oss hade rätt. Goitom mot Johansson. Och Goitom har kull och det är stort för AIK. Ska skickas in av Sebastian Larsson. Han går på mål. Björkengren skickar in den här nu mot Nilsson till. Haugur kommer dit. Och här kan det bli farligt. Söderström med bollen i mål. Kolla målen vi släpper, alltså vad är det där? Ser ni vad som händer nu? Ser ni vad som håller på att hända nu? Är det någon mer än jag som ser vad som håller på att hända? Jag ser vad som händer! Jävla... Gustav Nilsson! Fan! Sjukväl, sjukväl! De har ju nu i straffområdet! Nej! Fan! Det här ansiktet tror ju verkligen att det finns en chans för vinst. Men matchen slutar 1-1 och det var dags för vändningen. Äntligen skulle vi få vinna en match. Det skulle alltså komma mot Helsingborg på Friends Arena. Max Svensson kan vända upp för Helsingborg, men Sebastian Larsson vinner tillbaka bollen för AIK här då. Sigthorsson petar den vidare mot Sebastian Larsson. Larsson i mål! Och han ger AIK ledningen i den 19:e minuten. Larsson med AIKs fjärde hörna i matchen, in här mot Karol Metz. Men Metz går bra också. Jag tackar Gud för detta målet. Fucking gods! Åh, det tycker vi den jävla kärringen och säger den jävla skiten. Och ännu en gång trodde man på den här fantastiskt fina vändningen. När skulle den komma? Inte mot Häcken i alla fall. Fan. Lägger den vidare mot Erandus. Här kan det bli någonting för Häcken. Dalaho Erandus mot Karol Metz. Vad ska han göra? Han avslutar i mål! Dalaho Erandus! Jag trodde vi skulle spela jättebra, vilket vi inte gör alls. Så, nej, tung förlust. Men det är sån här säsong. Det här är jävla pisssäsong alltså. Under den här perioden var det ju faktiskt inte lätt att vara AIK-are. Och när 18 omgångar hade spelat så hade vi bara tagit 17 poäng. Vi låg på en 13:e plats. Vi hade gjort 16 mål och hade släppt in 25. Men mina vänner, det skulle komma en vändning. Men det får ni se nästa del av den speciella säsongen AIK 2020.